the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it. Mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. Redan från början igen. Vi kör om från början. Som sagt, det är onsdag. Och det är onsdagsuppdateringsvideo. Så jag tycker jättemycket om den här nya bilden som har kommit. Att det är liksom en stor skärm istället för att det är miniskärm. Som det har varit innan. Och jag tycker även om laddskärmen. Och jag tycker om själva pilen. För den ser man i alla fall. Så här ser det ut. Man loggar in. Jag kan se om jag kan få in en bild på, nu tappade jag namnet igen. Gränssnittet såg ut innan den här onsdagsuppdateringen. Så gamla gränssnittet ska jag se om jag kan få in en liten bild. Och så på det, men så här ser det ut. Oj, man kan fortfarande tydligen inte börja röra sig. Jag loggade tydligen ut här, precis. Jag sitter på honung sitter jag på. Och hon är level 11. Så att jag kan få upp, om jag nu trycker på henne här, så kan jag få upp den här. Och här står det lite kort om det. Och man kan trycka på U för att kunna, ja men kalla in henne. Och för att kunna kalla in henne så måste man vara långt bort, där det är platt, men långt ifrån spelare. Så att den funkar inte tydligen om man är i närheten av en spelare, alltså där är spelare inne, eller det är spelare inne, men tolka mig inte fel, utan det måste vara någonstans där det inte är en spelare i närheten, då verkar inkallningen funka. Lite skumt, lite konstigt, för det bör ju funka även om folk i närheten, så borde det ju liksom funka ändå. Men vi gör så här och så springer vi. Jag ska se om det funkar här, annars får vi ta det på lite plattare omgång. Nu ska vi se. Där står min häst. Jag garanterar på att det inte funkar eftersom att... Jo, det funkar. Ska vi se. Inkallning. Där kom hon. Alltså det är så mysigt. Det är liksom, orkar man inte vara... Man är någonstans, man gör ett uppdrag eller man gör någonting annat. Och så är man i längre ifrån sin häst och så orkar man liksom, om jag orkar inte springa tillbaka, om då är det bara att kalla på U. Kalla på U. Att man får upp den här så kan man trycka på den där man är längre bort eller så trycker man på U. Oj, nu vill min häst säga mig någonting. Det här är också en helt ny funktion. Har jag märkt att man kan prata med sin häst. Så nu har den ett litet utropstecken här. Dela ögonblick. Honung verkar leka en del med sitt bett. Okej. Okay. Stanna och kolla så att bettet sitter som det ska. Fundera på att byta träns och rida utan ett bett nästa gång. Fundera på just justera tyglarna längd för att se om han gillar det bättre. Nu ska vi se. Jag ska nog ta det här. Fundera på att byta träns och rida utan bett nästa gång. Skulle jag ta. Och då får man häst XP när man pratar med sin häst. Det är så grinsigt och det är så gulligt. Och jag kan även lägga in en bild på hur det kan se ut när man levelar upp sin häst till nästa level. Så kommer en liten grej. När man levelar upp, och då levelade jag upp Crimson eftersom att han är nu i level 9. Han var level 8 när jag började egentligen. Så här ser det ut. Man trycker där och då kan man liksom få allting. Man kan ringa. Trycker på 1, man kan ringa för upphämtning. Kan man göra. Här har vi mig. Så man ser sin gubbe och man ser sin häst. Det är lite gulligt tycker jag. Man trycker på B. Det är så mycket nytt. Nya funktioner, det är så mycket nya liksom bokstäver, tangenter man måste kunna och veta. För i övrigt så har jag en kissikatt i mitt knä. Eller han ligger typ halvt i mitt knä. Så hör ni honom jama eller kurra eller vad det nu är, så är det han. Det är lilla Findus. Eller gubben. Han är lite mamma grinig just nu för att han inte får ligga i knät. Så då ligger han typ halvt på mig. Alltså vill jag bara så nära mig som möjligt för att...
han vill ha uppmärksamhet. Men man kan trycka på Y och man kan trycka på B för att kunna få upp ryggsäcken. Och så här ser ryggsäcken ut nu för tiden. En ny uppdatering. Jag tycker faktiskt att den blev lite bättre än typ förra. Jag kan lägga in, här kan jag också lägga in en bild på hur ryggsäcken såg ut innan den blev uppdaterad. Så här är det nya och här är gamla. Minikartan låg här nere förut. Och XP:n till nästa level för ryttare låg här nere också. Men den ligger här uppe nu, själva minikartan. Det tycker jag ändå är rätt snyggt. Dock vet jag ju inte, eftersom att jag inte spelar in med någon, så vet jag inte hur gruppgrejen, alltså när man är i grupp, om den hamnar här uppe. Eller om den hamnar i mitten. Eller om den hamnar någon annanstans, jag har ingen aning. Det kan inte jag kolla, för jag kan inte gruppa mig själv. Har vi fotoläget är fortfarande O och det. Här, trycker på N så kommer brevlådan upp. Och där har vi liksom meddelanden och så vidare. Här, globala, trycker man tydligen på K så får man upp globala. Det är rätt skönt. Ryggsäcken B och sen här har vi lite menyer. Så L, då får vi upp uppdraget. Trycker jag på C som vanligt så får jag upp karaktärsbladet. F, kompisbladet eller sociala. V så får jag ju upp liksom globala hashcore-värdet liksom. Men de har ju tydligen nollställt allting efter uppdateringen. Och så escape om man liksom ska ha huvudmenyn och sådär. Så det är lite det. Sen har vi ju G fortfarande, då har vi klubben. Och så här ser global ut, eller vad säger jag, chatten, enter, ut nu. Så ser den ut. Så den är lite snyggare tycker jag, faktiskt. Om vi ska ta och hoppa av, vill du gå nu? Du hårar ner mig, katt, du hårar. Något kopiöst. Jag gör så med alla mina djur. Så, klappar jag. Man kan få upp hästen i level om man matar den, vattnar den och ryktar den. Det kan vi göra med en annan häst till exempel. Låt hästen, alltså led hästen, då trycker man på T. Så trycker jag på T så leder jag hästen. Det är ändå rätt gött att få det. Och sen kan man liksom trycka av. Man kan inte trycka av om man trycker på X en gång till, för det funkar tydligen inte. Man kan följa kommando, då trycker jag på U, då följer min häst, om du kollar liksom, så, och så följer den. Det är rätt gulligt tycker jag, när han gör så. Och sen har vi ring för upphämtning, det kan vi till exempel göra också. Då ska jag hoppa upp, och så den här otroliga dumma buggen när man har inte tyglarna på. Det är lite lättirriterande, men. Kan jag göra sådär, ringa för upphämtning. Och så trycker jag på 1 kan jag göra. Ring på en stallarbetare för att hämta dig och Kanni och få gratis skjuts tillbaka till hemstallet. Är du säker på att du vill tillbaka? Ja, det vill jag. Och då kommer den här upp. Det är ändå rätt gulligt tycker jag. Nu har jag inget ljud på. Vi kan ringa, höll jag på att säga, men vi kan gå in i mitt hemstall. Så ser man den här bilden. Ändå rätt mysigt. Varför står Crimson? Varför står du i gången? Du ska stå i din box. Mina hästar verkar rymma. Plus man fick gratis stallhjälp. Jag vet inte så många stallhjälp jag hade, men man fick 7 dagars stallhjälp. Gratis då då. Så 7 dagar. Så att jag har 34 dagar stallhjälp just nu, så det är ändå rätt gött. Och har ni sett någonting annat? Att är hästen i level 15 så får man en sån här box. Nu ska vi dölja mig så att ni ser. Det här får man. Om hästen är i level 15, då får man en sån här fin box med guld detaljer på. Och så står det Royal Points. Det är rätt gulligt tycker jag. Så det finns. Det som är lite muppigt är det här med, eller muppigt. Men att ryggsäcken ser ut så här och så ser
din garderob ut så här. Så det funkar inte riktigt ihop. Det är lite det. Jag kommer få trycka på I istället för B, för jag är så van vid det. Men... hallå, lille häst. Så, ja. Så det är det som händer. Namnskylten i stallet. Och så här ser det ut. När man inte har en level 15 häst, då ser det ut så här som vanligt. Och så här ser det ut när den är maxlevelad. Så det är lite gulligt. I alla fall på det. Jag visar dig nu att man kan prata med sin häst. Det är ändå rätt gulligt. Nu ska vi bara se här. Jag kan läsa lite nyhetsbladet. Läste det redan en gång, men jag kan läsa det igen. Och ni som har missat, så har Star Stable släppt att det är dubbel Stockholmshelg fram till den 29 maj. Så glöm inte det. Handla, handla, handla. Jag ska göra det imorgon, tänkte jag. Så här är det. Hästutvecklingen är här. Här ser du alla nya funktioner i vår uppdatering för hästutveckling. Jag tycker ändå att det är mycket trevligare som det ser ut nu än vad det såg ut innan. För innan var det så här en liten, liten skärm här. När man gick ut från sin terminal eller kom in i sitt terminal. Man kan, om man inte vill ha det här, så kan man ta bort gränssnittet så det ser ut så här istället. Men jag vill inte ha det. Och så går jag in här, så kan jag kontroll. Det finns en massa med kontroller här. Jag kan gå in på inställningar och så går man in på kreativ. Och så går man näst längst ner. När man loggar in så såg det ut så här. Med den här lilla grejen. Så man ser liksom när man stegrar, när man travar, när man skrittar och sådär. Men om man inte vill ha den, som jag inte tycker om den. Den är typ i vägen, så kan man dölja den där. Så försvinner den. Och det är rätt skönt. Men vi fortsätter att läsa lite. Jag ska sen åka till Målan för att det är ny hästvecka med nya hästar. Då kan vi göra så här. Vi kan gå till hållet. Tror mig, jag kommer fastna i någonting nu. Uppdaterade användningsgränssnitt. Som det här. Det här gränssnittet. I det nya gränssnittet ser du en uppdaterad cirkelsmeny för hästar, både för när du har suttit upp eller står vid sidan av din häst. Överst till vänster hittar du också renderade ikoner för spelare och häst. Chatten och ryggsäcksfönstret har uppdaterats. Vi har även uppdaterat skärmen för att be om hämtning. Kartan har flyttats till hörnet överst till höger. Det finns en ny indikator för en gångarter som kan slås av och på i dina inställningar som jag visade. Även om vi vet att många gillar vårt gamla gränssnitt, så var det nödvändigt att bygga upp ett nytt för att kunna få nya funktioner i vårt hästutveckling och annat kul som vi planerar att släppa i framtiden. Så att ja, man saknar det gamla, men som sagt, så är det väldigt bra att det kommer nya funktioner så att man kan få upp nytt. Är det så att de ska ha det gamla funktionen fortfarande kvar med det gamla gränssnittet och allting, så kanske inte de nya karaktärerna kan komma in i spelet, eftersom att då kanske servern fuckas, den kanske bara totalt kollapsar. Vad vet jag? Den kan göra så om det är så. Nu låter det som att jag jobbar på Starship. Absolut inte, det gör jag inte. Jag har inget samarbete med dem heller. Så att... Säg ingenting om det. Det är ingenting med det. Utan jag vet bara liksom vad jag har hört. Så kan det bli så att det blir lite rörigt i systemet. Om det är så att det är ett gammalt system. De måste uppdatera sitt system för att komma vidare i spelutvecklingen. Helt enkelt. Det var bara mina synpunkter, ingenting annat. Jag tycker det är jätteroligt att de uppdaterar så man får nya grejer, man får nya saker, man får nya... Jag är jättespänd på att se de nya karaktärerna när de väl släpper. Jag vill inte bara att de ska komma upp nu. Och så vidare. Men ändå, man saknar gamla, ja.
Jag saknar det gamla ljuset. Man får en liten nostalgi när det gamla kommer in och så vidare. Men det är ju som det är. De vill också utvecklas och då får de göra det. Det är liksom, jag säger inte stopp för det. Jag tyckte det här var jättesnyggt i alla fall. Min lilla chock i början bara. Bara vad var det där som hände? Liksom. Förändringar i hur du levlar upp din häst. Levla upp din häst genom vårt nya gränssnitt för hästlevel. Du bestämmer själv när du vill levla upp din häst och du kommer märka att det finns en liten skillnad beroende på om din karaktär är till fots eller sitter på hästryggen. Se och hör det nya fantastiska effekten när din häst tjänar XP och levlar upp. Det är inget bekymmer om du missar att din häst kan levla upp. Alla XP kommer flyttas över till nästa level. Så det försvinner inte. Lär dig nya färdigheter genom belöningar. En belöning är en ny namnskylt i guld som du kan ge din häst när du når level 15. Kan du nu även välja att gömma den? Va? Kan man gömma den? Hästen får inga små ökningar av stat. För varje level, utan får istället större ökningar av stat med lite större mellanrum. Hästar når max stat vid level 13, så det kan vara med i tävlingar och fortfarande tjäna XP. När du når level 5 kan du nu även välja att gömma den, så att man kan även gömma sin den där. Nu måste jag kolla. Ja, får vi springa runt hela vägen in i mitt hemstall. Var är min pil där? Min kissikatt sitter på... om ni hör någonting så sitter min häst i... jaha! Ja, men ni ser. Jag är så förvirrad. Men... varför kan jag inte... Men hallå? Okej. Jag hoppar av. Och så går vi fram hit. Och så tar vi upp den här. Och så tar vi upp den. Och så tar vi upp... Ni ser... Det är guld där nu. Nu gömmer jag den. Då blir den normal igen. Men jag vill ha den så där. För det är så mycket snyggare. Och man blir också taggad på att... man blir bara taggad på att levela upp alla sina hästar. Så att man får ett stall som är helt guld. Men så är det. Sen står det här med lite finstilen då. Alla befintliga hästar kan låsas upp med de nya belöningarna. Och det hästar du redan har tränat kommer automatiskt att låsa upp belöningar motsvarande deras level. Om du köpt hästar med en speciell rörelse eller ett speciellt trick för den här uppdateringen kommer det att behålla sina funktioner oavsett level. Spelare som köpt grimskaft kommer fortfarande kunna använda det på alla hästar utan levrestrikationer. Spelare som inte köpt det kan låsa upp grimskaft för varje häst genom att levla upp den till level 3. Och sen är det så här, nya hästfunktioner. Kommandot för följ efter kan tränas från level 7 och du kan nu använda kalla in din häst vid level 11. En annan ny funktion är delat ögonblick som gör att du kan tjäna häst-XP genom att dela upp en upplevelse med din häst. Nyinköpta hästar kommer efter uppdateringen av hästutveckling att låsas upp sina unika färdigheter vid level 7. För att ytterligare förstärka det växande bandet och tilliten mellan dig och din häst. Hästskötsel ger nu häst XP. Sköt om dina hästar varje dag så att du nu kan tjäna häst XP. Och det är bra. Det tycker jag är jättebra. Vi har lagt till snabbknappar för olika fönster och beteende. Vi har lagt till en massa nya snabbknappar för PC och Mac-användare. Alltså den här meningen är så konstig. Så skum är den. Du kan till exempel ta fram hästens cirkelmeny genom att trycka på Q. Och hästens levelfönster får du upp genom att trycka på Tab eller TAB. Du kan se alla nya snabbknappar genom att gå in i huvudmenyn och klicka på kontroller. Förlåt, min katt äter torrfoder. Han har börjat med det. Det är jättekonstigt, för jag har inte hört honom äta torrfoder på över ett år. Han äter det nu.
Jag vet inte om det var för att jag började torrfodret i nytt. Jag har ingen aning. Han är konstig och skum på det. Men ja, nu vet ni det. Förändringar i hur du tränar din häst. När du köpte träning tidigare fick din häst bara exakt så mycket hästbrix-B som behövs för att nå nästa level och inte mer. Nu får du ta med dig den häst-XP som du tjänar i din nuvarande level till nästa level. Nollställning av poängrekord. För att få fart på hästutvecklingen nollställer vi poängrekorden för alla tävlingar. Är du redo att tävla runt om i Jorvik? Glada hästveckan som vi kan springa till nu. Även jag har liksom visat allting som finns att göra. Jag tror inte jag har missat någonting så vi kan åka till Morland och åka dit då. Alltså, I love this sak. Det ser så mycket trevligare ut. Och sen också när man kommer in i spelet. Basaren är tillbaka. Som vanligt. Och då är det glada hästveckan. Vi vill att varje häst ska få en härlig basarvecka på Jovik. Och att du ska kunna förbereda dig för hästutvecklingen. Eller hästutveckling. Om du nyligen... Nej, därför bjuder vi alla på 7 dagars gratis stallhjälp. Om du nyligen köpt stallhjälp kommer det återupptas under vår onsdagsuppdatering den 31 maj. Uppdateringen med servicestatus. Under pensionsveckan har våra team jobbat med att ta fram en ny sida till vår webbplats som visar servicestatus lite enklare innan du byter mellan servarna i dina inställningar. Kolla in den och berätta vad du tycker om den nya sidan. Och kommer nästa vecka, Jorviks hästar är tillbaka med en västerninspirerad tävling på Starshine Ranch. Det är lite det som händer. Så här har vi basaren som vanligt. Med djur som är rabatterade. Tycker inte att det är rabatterade, men alla är väl olika. Tjejerhästarna är rabatter på 40% tror jag det är. Så 540 kostar tjejerhästarna. Och 570 tror jag korthästarna kostar. Ja, precis. Så det är 40% på dem. Här har vi en hästtränare. Här har vi lite kläder. Jag tror att det är samma kläder som var här innan. Ja, precis. Det är samma. Samma kläder som var här innan. Så är det. Jag hoppas på att klicket inte förvärrar systemet. Här har vi förvaring. Jag tror inte att det är nya magiska hästar som har kommit. Nej, det är samma magiska hästar som var här innan. Så det är det. Men det är nog ingenting mer här. Kan den här bucka? Ja, den kan göra den här. Så då. Ring för upphämtning kan jag göra så vi åker hem igen. Jag ska se lite om den nya grejen har kommit in eller inte. Inkallningen funkar tydligen bara när man inte har någon i närheten utan är längre bort. Inkallning och sen är det följ efter så springer hästen. Jag kommer att lägga, jag vet inte riktigt vad jag ska ha för min naturbild på den här videon, men jag tror inte jag kan testa och springa iväg och så ska vi se om hästen följer efter eller inte. Så gör vi sådär och så gör vi en inkallning, ja den kommer så. Det är så mysigt, det är så mysigt, I love it, I love it, I love it. Men, det här var allt. För denna gång, det var allt i alla fall. Man kommer att lära sig det här, man kommer inte lära sig det här. Jag tror att jag kommer, jag är typ van nu när jag har varit inne ett tag. Och jag tycker pilen ser så mycket trevligare ut på något vänster. För man ser den mer nu. Nu ser man liksom var den är någonstans. Det tycker jag är jättemysigt. Men tyckte ni om den här videon så får ni jättegärna
ge en tummen upp och jag hoppas på att du inte alls var lika förvirrad som jag var. Otroligt fint av dig att just du ville kolla på denna lilla video med mig. Jag hoppas på att du får en fin dag, kväll, natt, etc. när du väl ser den här. Så hörs vi i nästa video. Och visst, jag glöm inte gilla, kommentera och prenumerera på kanalen så att du inte missar allt roligt som händer just nu. Vi säger väl så hörs vi. Ha det så bra så länge. Hej då! Och vi syns helt enkelt i nästa video. Bye bye. Hej då. Bye. As long as we had each other, oh, everything was black and white.